spelat. Ja. Oj, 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 oj. Tänk om hon hade varit längre fram där. Ja, men det är inte klokt. Räddning på mållinjen. Väldigt bra. Oj, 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 oj. Oj, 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 vilket mål! Ja, fint spelat. Och det är ju hela tiden tycker jag, Borero. Det där är snyggt gjort av Flores. Ja, vilket snyggt mål! Det är ett jättesnyggt mål och det är 1-1 i den här matchen. Jag har ordning på mittfältet. De styr och ställer. Men titta vilket mål, och det är ju